varit ute och rest. Blomqvist har sökt dig. Han har ringt minst en gång i månaden och frågat om jag hört något från dig. Jag skriver in dig som min sambo i kontraktet. Var bor du någonstans då? Någon annanstans. Jag har hittat och kan dokumentera ett antal prominenta kunder. Ja, vi kommer sticka ut hakan med den här storyn. Jag har snubblat över ett namn på en gangster som kallas Sala. Dag! Angående mordvapnet. Det tillhör Nils-Erik Bjurman. Vi lyckades också identifiera 2 fingeravtryck. Har du någon namn? Lisbeth Salander. Det gäller en polisutredning från 93. Lisbeth Salander. Jag har den på landet. Vet du vem som är hennes förvaltare? Advokat Nils Bjurman. Hallå? Det är någonting ni borde se. Det är inget dåligt motiv för ett mord. Alltså, vi står i begrepp att publicera namnen på ett antal personer som absolut inte vill bli uppmärksammade. Vem är Sala? Jag vet inte. Borde vi inte lämna den här listan till polisen? Nej. Paolo, jag behöver din hjälp. Jag måste komma i kontakt med en kompis till Lisbeth som heter Miriam Bo. Jag har inte skjutit Dag och Mia. Om du vill hjälpa mig så sök Sala. Jag är boxare, jag kan ta smällar, jag kan ge smällar. Men jag var ingen vanlig människa där. Hur såg han ut då? Som en blond, pansarbrytande robot. Jag skojar inte. Det var bara muskler. Och du har aldrig sett han förr? Aldrig. Han rörde sig precis som en boxare. Han gjorde allt rätt. Han höll upp händerna. Samtidigt var han helt borta. Var då borta? Men på tänderna tagen? Nej. Det var ju det som var så konstigt. Jag kunde träffa när jag ville, hur hårt som helst. Det var som om man hade tränat boxning men inte lyssnat ord på vad tränaren sa. Sen var det något annat som var jäkligt skumt. Vadå? Jag träffade han stenhårt. Säkert 100 gånger rakt i fejan. Ingenting hände. Det var som inte kände något. Hej, avdelning 1B. Det är längre ner. Tack ska du ha. Jan Bublanski. Hur mår du? Kanon. Jag tror jag ska hitta ett annat rum så vi kan sitta och prata lite ostört. Hur är det med Miriam Bo? Hon undersöks fortfarande. Ser ut som jag ungefär. Fast var inte han de var ute efter. Det var Lisbeth Salander. Hela den här historien har att göra med en man som heter Sala. Sala. Ja, Dag Svensson länkar honom till ett mord på en prostituerad som heter Rina. Hon hittades död i Södertälje kanal. Och Bjurman då? Låt gå för att Dag Svensson blivit tystad, men vem skulle samtidigt mörda Salanders förvaltare? Ja, jag har inte alla pusselbitar. Men det enda rimliga är att det är en koppling mellan Sala och Bjurman. Hej.
Du ljög för mig. Va? Du ljög för mig förra gången jag var här. Gjorde jag det? Ja, du och Bjurman jobbar på Säkerhetspolisen på 70-talet. Och du låtsas som att du inte visste vem det var. Jag har väl ingen anledning att gå in på vilka jag arbetar med eller inte. Vet du vem Sala är? Du vet alltså vem det är? Det har jag inte sagt. Det har jag inte sagt. Vad är du ute efter? Han är en av namnen på reporter Dag Svenssons lista. En av de personer som intresserade honom. Om jag vet något om Salah, vad är det värt för dig? Ja, det beror på vad du vet. Kan du tänka dig glömma mig i ditt reportage? Sjung lite. Ja. Kom igen, sjung lite. Visa oss vad du går för. Det här, det är lite svagt. Kom igen, man. Okej, vad vill du ha då? Hälften. 200 000. Cash. Okej. Ja, jag har inte de pengarna här, men vi ska åka och hämta dem. När då? Nej, gör vi nu. På momangen. Åk hem till dem då. Du, hur gick det? Vadå? Vadå menar du? Sommarstugan. Bjurmans sommarstuga, om du skulle bränna ner. Vi skulle precis... Vi har inte hunnit det faktiskt. Inte hunnit? Vi ska fixa det. Vi åker och fixar det och grejer det nu. Nu med detsamma så tar vi dina pengar sen. Okej, vi kommer tillbaka. Med stålarna om en stund. All right? Jag väntar här.
Vad fan? Det är den där Lasse Landerslynan ju. Fan vad jag har letat efter dig. Inte ens din lilla flatkompis visste ju var du höll hus någonstans. Ja, åtminstone var det vad hon sa då. Var det inte så, Magge? Se på fan, va? Jag tror hon behöver lite kuk, den där. Flytta på det jävla miffo. Hej. Vår första uppgift för dagen blir att identifiera den blonde storvuxna man samt hans skallige kumpan som kidnappade och misshandlade Miriam Wu. Dagens andra uppgift är att gå igenom den så kallade torsklistan som fanns på den mördade journalisten Dag Svenssons dator. Torsklistan? Sonja, jag vill att du leder det arbetet. Niklas bistår. En tredje uppgift är för oss att fokusera på en för oss ännu okänd man som kallas för Sala. Det blir din uppgift, faste. Min? Jag vill att du söker bistånd från den särskilda utredningsgruppen om... Vänta nu för fan. Vänta. Vad håller du på med? Vad jag håller på med? Ja, vad håller du på med? Vadå håller på med? Fokus för oss måste väl ändå ligga på Lisbeth Salander, eller hur? Ja, men det är klart. Vi måste ju kolla alla sidospår. Det är ju tjafs. Det är ju rent jävla tjafs. Vad fan, tror du verkligen att alla utredningar från rättsmedicinska om Lisbeth Salander, är det ett skämt eller? Hon är kopplad till mordvapen. Ja, jag är medveten om det. Jag har indicier att hon fnaskar tillsammans med Flatan Wu och jag kan ge mig fan på att hon ingår en jävla lesbisk sexkult. Ja, men nu får du för fan sluta. Men du vadå? är ju helt besatt av den här bögvinkeln. Jaså? Ja, det är inte professionellt. Men att vi alla andra är plötsligt ska bortse från att Salander är ett våldsbenäget psykfall, det tycker du är professionellt? Vad i helvete? Men hörni, det räcker. Ja, för fan. Hade du något mer? Ja, det här med Paolo Roberto vill jag att vi ligger lågt med. Jag menar, om media får reda på att vi... Okej. Vem fan av er är det som läcker? Ha? Vem? Det är någon journalist som heter Tony Scala som har pratat med en polis som har släppt information om Miriam Wu. Nej men vad fan, det är inte sant. På ett ställe i artikeln så beskrevs källan som en hon. Journalisterna ringer som galningar. De vill veta Paolo Robertos roll i utredningen. Ja, men det är inte jag. De säger att hon inte har läckt någonting. Modi, jag kan inte bevisa att det är du som läcker information. Men jag har inget förtroende för dig längre i utredningen. De säger att hon inte har läckt någonting. Jag plockar bort dig med omedelbar verkan. Men det är helt vansinnigt att plocka bort en erfaren utredare i det här läget. Du kan ta ledigt resten av veckan och så får du nya arbetsuppgifter på måndag.
Sonja. Tills vidare är du kvar i utredningen på min order. Jag vill att du åker ner till Millennium och tar ett nytt snack med Mikael Blomqvist. Och helt enkelt ber honom hjälpa dig gå igenom Dag Svenssons stordisk. De har en kopia. Jag har inte hunnit prata med Niklas. Jag tar hand om det. Ja. Då... Ja. Branden är släckt nu. De tog hit en likhund för att sniffa av området ut ifall att det skulle ligga någon bland ruinerna. Ja, låg där något? Det gjorde det inte, men när vi tog en paus för att låta hunden vila nosen så tog hundföraren en promenad och släppte hunden, markerade jycken. Så att vi grävde på platsen och hittade ett lik som var styckat i 5-6 delar. Med motorsåg? Va? Med motorsåg. Kan han vara styckad med motorsåg? Paolo Roberto sa att Miriam var hotad med motorsåg. Jag har inte tittat så noga. Vi har precis börjat med utgrävningarna och de håller på att sätta upp tältet här nu. Du, jag skickar iväg Niklas. Ni behöver säkert en till härifrån. Ja, det är bra. Niklas? Tja Niklas, Tony här. Du, tack för senast och skulle bara kolla ifall du har någon mer grund. Ja, Tony Skala. Va? Jag tänkte börja med dem som Dag inte hann konfrontera. Bra, men då borde vi väl kunna göra så här, va? Sten Fahlström klar. Han är klar. Karl Pettersson klar. Per-Åke Sandström, hur? Ja, honom han Dag konfronterar så han hänger ut. Bra. Hur var det med hans säkerhetspolisen då? Björk. Och en koppling mellan honom och advokat Bjurman, var det inte så? Ja, och jag är inte riktigt klar med den Björken, det kan jag säga. Björk? Ja, hej, det är Mikael Blomqvist. Du ringde ju aldrig tillbaks. Ja, vad vill du? Jo, imorgon tänker jag sammankalla en presskonferens angående morden på Dag Svensson och Mia Bergman. Och jag tänker redogöra för detaljerna i vår artikelserie om sexhandel. Och den enda torsk jag tänker hänga ut är du. Du lovade ge mig tid. Ja, men jag ångrar mig. Om du håller den där presskonferensen får du aldrig veta något om Salla. Nej, det är möjligt, men då är inte mitt problem längre. Då får du prata med den officiella polisutredningen. Och resten av massmedia. Vänta lite här nu. Jag ville gripa Niklas och åtala honom för sekretessbrott. Men Ekström vågade inte. Vad kommer hända med honom? Jag vill sparka ut honom. Han sa att han gjorde det för pengar. För att han hade det tufft ekonomiskt. Han renoverar huset. Alltså enligt samtalslistan så ringer han till Tony Skala 5 minuter efter morgonmötet. Strax efteråt så går Skala ut med alltihopa på nätet. Du är formellt tillbaka i utredningen, Sonja. Jag tror inte du ska räkna med någon ursäkt från åklagare Ekström. Du, jag vill inte prata skit om mina överordnade, men för min del så kan han ta sig någonstans. Han heter egentligen Salashenko, men kallas för Sala. Och vem är han? Var hittar han? Ja, det är ingen person som du vill hitta. Ja, men jag vill hitta honom. Egentligen finns han inte. Vadå finns inte? Ja. Det jag kommer att berätta för dig nu är sekretessbelagda uppgifter. Och jag hoppas att du förstår varför det är så viktigt för mig att du garanterar mig källskydd. Ja, men det har jag redan gjort.
Salasjenko föddes 1940 i dåvarande Sovjetunionen. Båda hans föräldrar dog i kriget. Jag antar att du vet vad GRU var för något? Ja, den militära underrättelsetjänsten. Han gjorde karriär där. Talar 6 språk flytande. Är expert på kamouflage och överlevnad. Och han fick stanna? Aldrig tidigare hade en operativ chef för ett av GRUs elitkommandon hoppat av i Sverige. Och Bjurman? Hur kom han in i bilden? Bjurman? Ja, vi var unga då. Vad var vi? 25, 30. Egentligen helt okvalificerade för att ta hand om en sån som Salasjenko. Han sökte upp oss på själva valdagen 76. Fanns ju knappt en kotte i polishuset. Alla var lediga eller på bevakningsuppdrag i samband med valet. Jag hade jouren ensam och trodde att det var ett vanligt flyktingärende, så jag tog med mig Bjurman som handläggare. Det var en ren slump att Bjurman blev inblandad i Salasjenko-affären. Slump? Ja, faktiskt. Blomman för dagen. Va? Ja, den heter så. Var finns Salasjenko idag? Jag vet inte. Jag var hans handledare fram till 1985. Sen fick jag andra arbetsuppgifter. Ni ger honom en ny identitet och ett svenskt namn. Vad är hans svenska namn? Det tänker jag inte säga. Slingrar inte. Du ville veta vem Salah var. Jag har berättat. Jag tänker inte ge dig något mer än jag vet att du håller din del av avtalet. Jag tror att Salasjenko har begått 3 mord. Polisen jagar ju fel person. Hur kan du vara så säker på att inte Lisbeth Salander är mördaren? Därför att jag tror att Salasjenko har gjort det. Fel. Du har fel. Salah har inte skjutit någon. Han är 69 år, svårt handikappad, kan inte gå utan en krycka. Han har inte sprungit omkring på Gärdet eller Enskede och skjutit någon. Vill han mörda någon, då får han beställa färdtjänst. Jag hoppas jag slipper se mitt namn i tidningen nu. Så du försöker slå i mig att Lisbeth Salander dök upp här? Och ensam spöar skiten ur Svavelsjö MC? Va? Ja. Hon tränas av Paolo Roberto. Du, Magnus Magge Lundin har i alla fall en skottskada i foten, skador i ansiktet med ett brutet näsben och 2 stycken utslagna tänder. Dessutom verkar han ha kraftiga smärtor i underlivet. Och den andra Nieminen? Ja, han verkar helt oskadd. Men enligt vittnet där som larmade så låg han sanslös på marken när hon kom till platsen. En annan sak som jag tänkt på, Jan. Den här Magge Lundin. Han har ju en ordentlig kagge och är skallig. En av killarna som kidnappade Miriam Wu var ju både skallig och hade ölmage. Mm. Ligger i alla fall inte på latsidan, ser jag. Nej. Jag har just träffat Gunnar Björk. Bra. Är han klar? Kan vi använda honom? Nej, inte den här gången. Han ska inte vara med. Vad menar du? Jag berättar sen. När kommer du? Sonja Modig är här. Hon vill att vi hjälper dem att gå igenom allt dagsmaterial. Ja. Jag ska ha tid med det. Jag kommer. Jag ska träffa dem först. Torsk? Nej, ingen torsk. Jo då, han går med på att träffa dig. Men om han inte gillar dig så kommer han kasta ut dig med huvudet före, säger han. Sen så får du inte intervjua honom eller skriva om det här i massmedia. Mm? Vem är du som säger sig vara vän till Lisbeth Salander? Jag heter Mikael Blomqvist. Och jag vet att du har blivit besvärad här med journalister. Jag tänker inte intervjua dig, jag tänker inte samla material till en artikel. För jag är här för Lisbeths skull. Och jag tror inte Lisbeth Salander har någonting med de här morden att göra. Jag tror att det är en man som heter Salasjenko som ligger bakom.
Sitt ner. Salachenko. Alexander Salachenko. Vet du vem det är? Det är Lisbeths pappa. Angående det vi pratade om senast så tror jag att det är viktigt att barnet får distans till det aktuella. Tack för ditt brev. Jag är helt överens med dig angående det aktuella läget. Den medicinska bedömningen kommer utan tvekan resultera i att barnet är psykiskt sjukt. Desto mindre risk är att han oavsiktligt skapar problem i det aktuella ärendet. Jag kommer att föreslå vård och institutionalisering på Sankt Stefans. Och du behöver inte oroa dig för tiden. Jag har det fulla ansvaret. Med vänliga hälsningar Peter Teleborgen, Uppsala den 11 mars 1993. Lisbeths mamma hette Agneta Sjölander. Hon var bara 17 år när Salachenko mötte henne. Men det var ingen som de gifte sig aldrig. Men när Lisbeth föddes så bytte mamman efternamn. Från Sjölander till Salander. Det var liksom en markering att man höll ihop. Vad menar du? Salander. Ja, men vad fan? Salachenko var sällan hemma. Det var knappt att de andra visste var han tog vägen någonstans. Men rätt som det var så dök han upp i deras lägenhet på Lundagatan. Men varje gång så hände det detta. Han sökte sig full. Han misshandlade mamman. Tvingade sig sen på henne sexuellt och försvann. Det var dussintals tillfällen. Socialen borde ju ingripit där. Men det var ingen som hände. Inte förrän 1993. Vad hände då? Snälla du, sätt dig. Ja. Lisbeth hade fyllt 12 år. Salachenko var på väg. Lisbeth var livrädd för att mamman skulle skada sig. Hon skolkade i skolan. Salachenko skrattade när Lisbeth fann mamman som låg medvetslös på köksgolvet. Han satte sig i bilen och men Lisbeth sprang efter och kastade ett mjölkpaket med bensin i bilen och sedan en brinnande tändsticka. Herregud. En man sitter i bilen och brinner som en fackla. Den här gången fick det i alla fall konsekvenser. Lisbeth hamnade på
Sankt Stefans barnpsyk. Mamman vårdades på sjukhus de sista åren. Blev aldrig sig själv igen. Men det här med att hon var psykiskt störd. Peter Teleborian. Det var han som fick henne på psyket. Mm. Det är dags för middag nu, Holger. Ja, jag hjälper till här. Mikael, vi kan i alla fall vara överens om en sak. Lisbeth är ingen vanlig människa. Nej. Har du spelat schack med henne någon gång? Schack? Ja. Hon har fotografiskt minne. Jo, jag vet. Det är en sak som du vet. Om Reine. Ond, bråd död. I huvudrollen Stockholm i Eftersnack. En man i 35-årsåldern blev idag skjuten i ett sommarstugområde utanför Strängnäs. Mannen fördes till sjukhus med skottskador i benen, men hans tillstånd uppges inte vara kritiskt. Polisen vill inte närmare kommentera händelsen, men säger att man sätter den i samband med de uppmärksammade morden i Stockholmsförorten Enskede och i en lägenhet på Gärdet i Stockholm för en dryg vecka sedan. Polisen kommer att hålla en presskonferens under kvällen och vi återkommer naturligtvis till den i våra senare sändningar. Ett par extra meddelanden från trafikredaktionen på Radio Stockholm. Det första det berör mycket brådskande utryckningsfordon som är på väg från Södertälje mot Svavelsjö. Nu gäller det att ni som åker den vägen är lite extra uppmärksamma och så gott det går hjälper de här. Det måste ha varit något sorts avtal här mellan Teleborian och den här Säpo-snuten Björk. Något samarbete. Men vad jag inte kan förstå det är att du inte har agerat under alla år. Ja, när jag blev god man för Lisbeth så var hon bara en gång en i raden. Bland alla andra pojkar och flickor som hade problem. Teleborian förklarade att Lisbeth var psykotisk och fick bästa tänkbara omsorg på Sankt Stefans. Ja, jag trodde honom. Jag trodde honom naturligtvis. Ja, och Björk? Han ville ha henne inspärrad. Jag tog strid för henne. Jag vill inte ha henne inspärrad i institution hela sitt liv inte. Därför som kompromissen blev att det blev omyndig förklaring för henne. Och jag blev hennes förvaltare. Ja, du ska inte klandra dig själv. Du är en av de få som har stått upp för henne. Men man kan förstå att hon har svårt att prata med myndigheter och psykologer. Det har ju bara blivit värre och värre här. När du fick din stroke, tror du att det var en slump att Bjurman blev hennes förvaltare? Nej. Nej. Inte jag heller. Det har naturligtvis uppstått vilda spekulationer i media om Paolo Robertos inblandning i det här dramat. Och vi kommer antagligen att få en massa frågor om kopplingar hit och dit. Så därför är det viktigt att vi fokuserar på frågor kring Lisbeth Salander och vårt sökande efter henne. Det här är en möjlighet för oss att få in tips från allmänheten om var Salander befinner sig så att vi kan bryta det här dödläget någon gång. Hej. Alexander Salachenko. Säger det namnet dig någonting? Nej, du, vi har en presskonferens om 10 minuter. Han kallas också för Sala och jag vet att jag nämnt det namnet till dig förut. Alexander Salachenko är Lisbeth Salanders pappa. Hon attackerade honom med brandbomb 1993 och det gjordes en polisutredning efteråt. Inte av den öppna polisen utan av säkerhetspolisen. Jaha, varför det? Därför att Alexander Salachenko jobbar för Säpo.
Han fick inte identifieras, så officiellt finns han inte. Han finns inte i folkbokföringen. Var har du fått den informationen? Om det nu är så hemligt. Jag vill att du hittar den polisutredningen, om det finns där inne någonstans. Jag tror att den kan leda oss till Salachenko. Och jag är säker på att Salachenko har någonting med morden i Enskede att göra. Antagligen också mordet på advokat Bjurman. Till skillnad från Lisbeth Salander då, va? Trots allt så är det ju hennes fingeravtryck som finns på mordvapnet. Ja, och jag vet att det låter märkligt. Det låter jävligt märkligt. Jag fattar inte vad du har ihop med den här Lisbeth Salander. Varför hör hon inte av sig om hon är så oskyldig? Därför att Lisbeth är... Hon är en väldigt privat person. Jag gillar inte att du hela tiden försöker få till ett polisspår i den här sörjan. Jag har problem så det räcker. Vi kommer lösa det här utan någon privatspanare. Finns det någon koppling mellan skottlossningen i sommarstugområdet, Paolo Roberto och kidnappningen av Miriam Wu? Nej, det finns i nuläget ingenting som tyder på att Salander har varit synlig även i samband med kidnappningsförsöket av Miriam Wu. Nej, det gör det inte. Ja. Anser ni fortfarande att Lisbeth är en fara för allmänheten? Hon har ju bevisligen skjutit en person. Hon är beväpnad. Det är ju klart att vi är angelägna om att försöka få tag på henne så fort som möjligt. Vet du vem som ligger bakom kidnappningen på Miriam? Jag bollar över den frågan till spaningsledare Jan Bublanski. I samband med morgonens skottlossning identifierar vi en man som eventuellt var med som förare av skåpbilen under kidnappningsförsöket tidigare i veckan. Var det den skjutne mannen? Ja, det vill jag inte kommentera. Men vad gäller personen som utförde själva misshandeln av Miriam Wu och Paolo Roberto så har vi inga egentliga spår alls. Har ni något signalement överhuvudtaget? Ja, vi har tagit fram en fantombild på mannen som bygger på de vittnesmål som har kommit in. Det är en storvuxen, muskulös man i 35-40-årsåldern. Muskelbyggartyp, kortklippt blont hår. Den här bilden kommer för övrigt ligga tillgänglig efter presskonferensen och även ute på polisens hemsida. Autoexpress Södertälje. Mitt namn är Gunilla Hansson. Min hund har blivit påkörd. Jaha. Enligt registreringsnumret så körde skitstöveln en bil som hyrt från dig. Ja, det var tråkigt att höra. Jag vill ha namnet på idioten så jag kan skicka ett ersättningskrav. Har du polisanmält saken? Nej, jag vill göra upp i godo. Alltså, jag kan inte lämna ut några namn på våra kunder om du inte polisanmäler saken. Ja, men ursäkta mig, den här saken är väldigt enkel. Han har kört på min hund. Tyvärr, alltså du måste polisanmäla så får komma tillbaka, okej? Polisen sa också på presskonferensen att man ännu inte lyckats gripa den 28-åriga beväpnade kvinnan som alltså efter skottlossningen i sommarstugområdet vid Stallarholmen utanför Strängnäs flydde på en motorcykel. Det finns uppgifter att det skulle kunna röra sig om en uppgörelse i undervärlden, men det vill polisen inte. De har inte fattat ett skit. Hur ska slöseriet med blodvätska... Bublanski, lyssna inte. De har låst fast sig vid ett enda spår. Om polisen får tag på Lisbeth, då kan fan vad som helst hända. Men vart ska du? Hem. Ska jag följa med? Nej, jag har inget kul sällskap. Du behöver inte vara kul sällskap.
Lisbeth, jag vet vem Salasjenko är. Jag har pratat med Holger Palmgren och jag har förstått Teleborjans roll och varför det var så viktigt att spärra in det på barnpsyk. Jag tror jag vet vem som mördat Dag och Mia, men jag förstår inte Bjurmans roll. Hör av dig. Vi kan lösa det. Det är jag, okej? Är det han? Var det så han såg ut? Han var hemsk. Ett jävla monster. Fan, förlåt. Det var dig de var ute efter. Det vet jag. Vad har du gjort för någonting? Paolo sa att det var Mikael Blomqvist som kontaktade honom för att han ville ha tagit dig. Vad är det ni två har ihop? Jag måste gå. Var ska du någonstans? Jag ska bara avsluta en sak. Vad fan, lyssna. Det var ju någon här inne. Någon kort blond som försvann ut. Jag ska hämta någonting åt dig och somna om på. Jag kommer snart. Jag skulle ha gjort det för länge sedan. Stopp! Jag vill se ditt register över uthyrda bilar. Här inne i datorn. Sätt på den. Kom.
Kom. Lugnt. Öppna skåpet. Ge mig din mobiltelefon. Gå in i skåpet. Gå in i skåpet så slipper jag göra illa dig. Är det okej där inne? Har du hyresavtal någonstans? Det är en röd pärm på hyllan vid datorn. Jag har hittat det jag söker. Jag ska strax gå. Jag behöver hyra en bil av dig. En blå Golf. Vad kostar det per dygn? 345. Jag lägger 10 000 här. Du kommer få tillbaka din bil. Hallå? Hej, det är Miriam. Miriam Wu. Skulle du kunna komma förbi mig på sjukhuset? Som var här? När då? För några timmar sedan. Sa hon vart hon skulle? Nej. Nej, Lisbeth säger inte så. Om hon lyckas spåra upp det här monstret så kommer inte hon klara det. Han kommer att döda henne. Här. Hon glömde de här. Glömde? Eller nej, hon tappar dem. De trillar ut ur hennes ryggsäck. Jag har ingen aning om var hon bor någonstans. Vet du det? Hur länge blir du kvar här då? Några veckor. Så tar jag tåget tillbaka till Paris. Jag vill inte vara kvar här längre. Vad är det? Jag tycker det här ser ut som en postboxnyckel. Gud. Ja, bra. Tack. Går det bra med den här? Ja, tack. Tack så mycket.
Hallå? Lisbeth! Trafikradio i Göteborg och då gäller det olyckan på Gråbovägen på väg 190 alltså. Jo, då har de släppt på trafiken igen och just nu går det ganska så långsamt. Socialstyrelsen i Biskopsgården söker pengar från... Var det någon sån här liksom royalistisk... Ska det väl heta äppelskrott. Men om vi Hallå? Älskling, hur ser du ut? Jag vet, jag ser för jävligt. Hörru, var har du Blomqvist någonstans? Vet inte, han är ute och leker detektiv. Tror jag. Vill du ha kaffe? Ja, gärna tack. Den här bilden är 17 år gammal. Killen här heter Ronald Niederman. Han är 18 år när bilden tas. Det betyder att han är 35 idag. Var har du fått den här ifrån? Dynamic, Hamburg. Jag berättar ju för mycket att den här killen var inte värt ett ruttet lingon som boxare. Men ändå så cirklar han precis som en boxare. Så någon måste jag ha tränat honom. När jag kom hem mejlade alla boxningsgym jag känner till i Europa. Berättade vad som hade hänt och försökte beskriva honom så gott jag kunde. Han har en sjukdom, den här killen. Kongenital analgesia. Vad är det? Jag slog upp det. Ett genetiskt fel. Nervsynapserna kopplar inte och du känner ingen smärta. Vilket guldläge för en boxare. Nej. Tvärtom. Om du lägger handen på en platta så bränns det. Det gör ju ont.
Men har den här sjukdomen så kommer du inte märka det förrän du börjar lukta bränt kött. Ja. Hej, det är Malin. Paolo Roberto har identifierat den blonde. Ja, bra. Var är du? Ja, det är lite svårt att säga. Du låter konstig. Förlåt, vad sa du? Jo, Paolo vet vem den blonde boxaren är. Han heter Ronald Niederman. Bra. Har du adressen eller? Nej, allt vi har är ett 17 år gammalt foto från Hamburg, Tyskland. Hallå? Micke? Se om du kan hitta honom i register. Jag finns på mobilen. Hej. Ja. Hej, det är Malin igen. Du, jag tror att jag har någonting nu. Det finns ingen Ronald Niederman folkbokförd i Sverige. Men 98 så registrerades ett aktiebolag hos Patentverket som heter KAB Import. Ja. Micke? Ja, fortsätt. Är allt okej? Nej, det är inte okej. Fortsätt. Styrelseordföranden där, han heter Carl Axel Bodin och född 1941. Men den tredje styrelseledamoten, det är just en person vid R. Niederman. Han är född 18 januari 1973 och han... Har du någon adress? Ja, Carl Axel Bodin är mantalsskriven i Västsverige och bosatt på adressen postlåda 612 i Gosseberga. Män som köper sex. Snyggt. Ja, det är snyggt. Nu blir det här. Erika, Hej! Var har du varit? kom. Vad är det? Kom. Sala är Lisbeths pappa. En gammal sovjetisk lönnmördare från GRU som hoppade av 1976.
Och nu är han någon sorts heltidsgangster på med trafficking, vapen, narkotikahandel. Är det han som har mördat Dag och Mia? Nej, inte personligen, för antagligen har jag skickat någon. Och kanske den där Ronald Niederman som Malin spårar upp. Alltså, det här måste jag ändå berätta för polisen. Jag har ju försökt, men ibland så lyssnar jag inte. Och jag tror att Niederman är någonstans norr om Göteborg. Och kan Malin spåra upp honom? Kan Lisbeth spåra upp honom? Och nu är Lisbeth på jakt efter Salashenko. Jag vet inte om jag gillar det här. Lisbeth är efterlyst för trippelmord. Om vi ringer polisen så kallar de in nationella insatsstyrkan. De kan precis vad som helst hända. Och vi bör nog hålla polisen utanför så länge det går. Mikael, vi kan ju inte undanhålla information från polisen mitt i en mordutredning. Det gör vi ju inte heller. Jag tänker be dig om en tjänst nu. Det här är Björks utredning från 1993. Och det innehåller delar av Björk och Teleborians korrespondens angående Lisbeth. Och kan inte du dra några kopior på det och skicka originalet till Bublanski? För själv tänker jag dra ner till Göteborg. För jag tänker hitta henne innan polisen gör det. Jag tänker stå vid hennes sida hela vägen. För jag är skyldig henne det. Gud, var försiktig, var försiktig. Mikael, alltså. Kommer bud till dig? Ja, tack ska du ha. Jag tror att han hade varit nöjd med den här. Vem då? Dag. Tror du det?
Det känns så himla orättvist att han inte fick se det här bli publicerat. Efter allt arbete som han la ner. Skål för Dag. Skål för Mia. För Dag och Mia. Behövs fler som dem. Hej pappa. Ja? Du, Bublanski och Sonja Modige här. De har just läst den här utredningen om Lisbeth Salander från 93. Och nu vill de ha Gunnar Björks adress. Kan vi lämna ut den? De kan väl hitta den själva? Herregud. Hur svårt kan det vara på en skala? De är fan poliser. Hörru. Jag får prata med honom. Ja, Blomqvist. Du, jag tror att det är bäst att du kommer in här och lämnar ett formellt vittnesmål. Ja, jag har inte tid. Förlåt? Jag är inte i Stockholm. Nej, vad är du då? Kan jag påminna dig om att jag är en enkel privatspanare? Jag fattar inte ett skit av polisarbete. Du var inte barnslig. Jag tvivlar också på Salanders skuld. Får jag prata med Erika igen? Ja. Ge dem Björks adress. Nu stänger jag av mobilen. Jag vill bli pejlad. Vi hörs. Hej. Jag tittade på dig sedan 4-tiden. Jag trodde inte att du skulle våga dig fram. Du utlöste vartenda larm på gården. Rörelsedetektorer. 2 mot gården och 4 mot ängen. Ja. Du ser för jävlig ut. Men du har mina ögon. Gör det ont? Jag har tänkt på dig genom åren. Ungefär varje gång jag ser mig själv i spegeln. Du skulle låtit min mamma vara i fred. Din mamma. Din mamma var en hora. Nej, det var hon inte. Hon jobbade i kassan på Konsum och försökte få pengarna att räcka till. Du kan fan tro vad du vill om din mamma. Men hon var en hora. Hade du låtit allting vara hade jag inte brytt mig. Nej. Jag hatar dig. Men jag har förlåtit dig. Skitsnack. Bjurman anlitar dig för att ta ihjäl mig. Nej. Det var en helt annan sak. Det var en ren affärsuppgörelse. Du hade en film som han ville ha. Och jag bedrev en liten affärsverksamhet. Våldtog han verkligen dig? Fy fan vad dålig smak han måste ha haft. Jag kanske måste be Niederman dra över det. Du ser ut att behöva det.
Varför gör du inte det själv? Sitt ner. Annars skjuter jag dig som en hund. Varför jag drar inte över dig? Det vore perverst. Var har du hittat det där missfostret då? Menar du verkligen att du har inte räknat ut det? Det påstås att du är en riktigt bra researcher. Tydligen inte. Niederman hjälpte mig när jag var konvalescent efter din lilla brandbomb. Numera är det som partnerskap. Han är mina... Menar du att du har inte förstått vem Niederman är? Han är din bror. Va? Eller rättare sagt, din halvbror. Resultatet av en förstörelse för länge sedan i Tyskland. En sista. Var det Niederman som sköt Bjurman också? Varför det? Bjurman var en idiot och han hade papper som tillhörde mig. Och han var en av ganska få som kände till min bakgrund. Jag kunde inte lita på att han skulle hålla tyst. Speciellt när de där journalisterna började rota i våra affärer. Ja, det blev för mycket. Och Bjurman var korkad nog att berätta för oss att han hade en pistol. En pistol med fingeravtryck. Dina fingeravtryck. Du skulle ha inte rört på vapnet, Lisbeth. Du har gjort för många misstag. Polisen kommer identifiera dig. Oj då, vad blev jag rädd? Nej, jag har inte skjutit någon. De kan identifiera vem fan de vill. Jag är bara en gammal skadad invalid. Det var Seppo som spärrade in det på dörrhus. Det var inte jag. Och de kommer inte lägga alla kort på bordet. Nej. Du kommer fortfarande vara huvudmisstänkt för alla de där morden. Klart. Jag borde kanske säga något. Men jag tror inte jag har något att säga till dig. Det är helt okej. Jag har inte så mycket att säga till dig heller. Låt oss få det överstöket. Jag är nöjd med att det sista jag gjorde var att sätta dit dig. Polisen kommer ringa på redan i natt. Skitsnack.
Jag väntade på att du skulle bluffa med det här. Du kom hit för att döda mig, inget annat. Och du har inte pratat med någon. Får jag visa dig en sak? Allting du har sagt senaste timmen har gått ut på nätet. Får jag se? Aha. Nej. Det här är inte en sån. Idiot! Vad väntar du på? Rak i ryggen, för helvete.
Ja. Lisbeth. Tack så du ha.